Det här är Nokia N9. Som vi ser, här står det att man ska inte acceptera om det här är sönder. Jag fick hem den så här. Det var visserligen inte sönder, men det var av. Om vi öppnar förpackningen så ser vi att även bruksanvisningen var lite begagnad stil. Men överraskningen kom när jag tog fram själva telefonen. För den kommer väl inte så här ut från Nokias fabrik. Men vi startar telefonen. Ska vi se vilka fler överraskningar som väntar oss. Det tar en liten stund tills den startar. Nu notera att det har jag tagit ut direkt från paketet då, och jag har ingen simkort i telefonen. Bolagets påstådda nya Nokia N9 som jag har i handen visar sig att den är helt begagnad. Här öppnar vi kontakter. Om vi kan. Så får vi fram massa med telefonnummer som tillhörde den tidigare ägaren. Så går vi tillbaka. Om vi kan. Så vad ska vi se? Ska vi se hans meddelande? Då har vi massa meddelanden från mamma. Från hans mamma till hans vänner. Och alla möjliga personer. Som vi ser. Så kan vi gå in i hans e-post. Och så får vi fram alla hans e-mail. Jättemånga. Så många, jag kan rulla den hur länge. Här ser vi pilen. Den lilla vita pilen när jag rullar. Den visar att vi är bara från början. Om jag ska rulla den mer ner. Det måste komma ner hit. Så uppskattningsvis kan jag gissa på mer än 200 e-mail som telefonen har. Så. Då försöker vi gå ut. Så ser Nokias nya N9 ut. Helt enkelt en begagnad telefon. Det var väl 3 som var ute efter nöjda kunder. Jag vet inte vem fan ska vara nöjd med den här telefonen. Vi stänger av den och den åker tillbaka illa kvickt till det jäkla bolaget. Hej då 3.